Erik Andersson heter jag. Jag är psykolog, jag är forskare och jag är också lärare på psykologprogrammet. Oro, det är tankar om framtida händelser, alltså saker och ting som kan gå fel i framtiden. Och de tankarna väcker ångest, att det känns jobbigt när man får de tankarna. En kris är när det har hänt någonting i livet som har gjort att man behöver ställa om sina tankar. Och det är ganska vanligt när man upplever en kris att man också upplever mycket oro. Och det beror på att en kris gör att det har hänt någonting nytt i livet, så att man oroar sig för hur ska det bli nu till exempel. När man får en orostanke, då aktiveras ett system i hjärnan som vi kallar för rädslosystemet. Och det rädslosystemet aktiverar en mängd saker som händer i kroppen. Så det är vanligt att hjärtat börjar banka, att man kan få svårt att andas eller att man blir spänd till exempel. Och det här är ett system som är gjort för att varna oss människor att agera på en fara som de här orostankarna innebär. Om man har varit med om tidigare händelser som väckt mycket ångest och man är med om en liknande händelse senare i livet, då ligger det väldigt nära till hands att hjärnan snabbt börjar skicka ut de här signalerna igen. Och det kan bli så ibland att man återupplever även den gamla händelsen man upplevde. Så det är väldigt vanligt att man fastnar i orostankar när man läser nyheter om våld och krig. Och för att kunna minska den stressen så är det en bra idé att testa att minska ned på hur mycket man läser nyheter om sådana här händelser. Så det kan till exempel vara så att man läser nyheterna bara en gång per dag. Om man märker att man fastnar väldigt mycket i oro, då kan det vara en bra idé att börja föra lite dagbok på sina orostankar. Så att skriva ned vad fick jag för orostanke och vad gjorde jag. När man har gjort det, då kan nästa steg vara att kolla, finns det några av de här orostankarna som handlar om problem som jag egentligen borde ta itu med, saker som jag skjuter upp. Och då kan man göra en plan för att ta itu med de tankarna. Men det kan också vara orostankar som handlar om problem som man inte kan lösa med tankens hjälp. Och där gäller att man tränar sig i att släppa taget om de orostankarna. Att inte gå in och debattera med de orostankarna, utan helt enkelt låta dem vara. Om man märker att ens oro tar väldigt stor del av sin dag och att man missar saker som man egentligen gillar att göra i sitt liv för att man bara fastnar i orostankar om och om igen, då finns det en poäng i att kontakta sjukvården för att få hjälp med sin oro. Så vid en akut kris, vad ska man göra då? Här är det viktigt att komma ihåg att när en sån här sak händer, då blir vi människor väldigt oroliga. Så det första man ska komma ihåg här, det är att bara låta tiden gå och se om oron lägger sig över tid. Så om man känner sig ensam och inte riktigt vet var man ska vända sig, så finns det ändå ställen i samhället där man kan börja söka kontakt. Så det finns många hjälporganisationer ute i samhället med volontärer, alltså människor som aktivt vill hjälpa andra människor i samhället. Det kan vara att man är nyanländ och inte känner någon, eller vad det nu än må vara. Man kan också söka hjälp i hälso- och sjukvården på en vårdcentral. För att kunna må bättre så ett viktigt steg är att fortsätta med sina rutiner. Fortsätta med sin vardag så som man är van vid att göra sin vardag. Nummer 2, det är att komma igång och gör aktiviteter, gärna med andra människor. Och nummer 3, prata med dina vänner. Det är det vänner är till för att hjälpa oss.